Ja, en sån fantastisk Gud vi har. Och att vi får samlas här och lovsjunga honom och ära honom, det är fantastiskt. Och vi får vara tillsammans i hans familj. Det värmer, kan jag säga. Det värmer ett hjärta. Det värmer mitt hjärta. För det har varit regnigt och kallt den sista tiden. Det är lätt hänt att man känner sig grå, lite mulen och kall inombords. Eller hur? Ja. Men om det inte regnar så tynar växterna bort. Så är det också med våra kroppar. Om vi inte äter, ja, men då tynar vi sakta bort. Eller hur? Men det gäller ju även våra själar. Om vi inte äter av andens frukter, ja, men då tynar våra själar sakta bort också. Vill vi det? Nej. Nej. Det är klart att vi inte vill. Men likväl så är det ju så att de flesta av oss, vi känner ju när vi behöver äta. Eller hur? Vi känner när vi behöver äta. Vi blir hungriga. Och då äter vi. Men ger vi oss tid att känna hungern efter andens frukter? Ja, det är en samvetsfråga, jag vet. Och vi slarvar väl lite med den måltiden till mans. Men det är ju så här också att likt regnet renar marken och sköljer undan allt gammalt damm, så renar anden våra själar och sköljer bort alla såna här gamla dammiga tankar som vi har. Och tankar som inte ska vara där, som inte hör till oss. Om vi lever i hans ljus, ja, men då kan ju tillvaron utåt se ganska grå och trist ut, men vi får en inre värme och ett inre ljus som gör att vi kan stå emot den här kylan och mörkret. Så lik maten som vi äter för att ge kroppen kraft och styrka, så ger andens frukter våra själar kraft och styrka. Vill vi ha kraft och styrka av anden? Ja, det är klart att vi vill, va? Men det är ju inte så lätt det där med att lyssna till anden, för att vi lever i en tid när andens röst håller på att drunkna i allt mediebrus som omger oss. Vi följer influencers på Instagram exempelvis, och vi får lära oss hur man ska göra, hur man ska tänka, hur man ska tycka. Det är de väldigt duktiga på. Vi vältrar oss i konspirationsteorier och att sista dagarna är här och allt möjligt konstigt. Det finns så mycket fake news. Det finns nyhetsflöden, sanna och osanna, som överöser oss. Och vi blir helt uppslukade av roliga kattklipp. Ja. Och det, visst, de kan vara lite roliga ibland. Det får man väl erkänna. Om vi matar oss fulla med skräp. För det är det vi gör. Om vi matar oss fulla med skräp. Ja, men då blir vi sådana här måsarna utanför hamburgerrestaurangen som lever på pommes frites. Och de blir till sist så tunga och dästa och bekväma av sig så att de knappt orkar lyfta. Ja, ni har sett dem, va? Men om vi lever av andens frukter, ja, men då blir vi allt lättare till sinnet. Och vi flyger högre och högre. Och allt högre och högre. Och därifrån, där uppifrån, där kan vi se allt utifrån hans perspektiv. Så anden låter oss utforska djupet av Gud. Djupet och vidden. Så vi kan läsa i
Jesaja 55, verserna 2 och 3. Varför lägger ni pengar på det som inte är bröd? Er lön på sådant som inte mättar? Lyssna till mig så får ni äta gott och njuta av feta rätter. Kom till mig och hör noga på, så får ni liv. Och vill vi inte ha liv, vill vi inte äta av andens frukter som ger oss det här lite guldkant på tillvaron, de här feta rätterna. Men det han säger då, det är att istället för att lägga vår tid och uppmärksamhet på sådant som inte betyder någonting och som vi inte alls behöver, så behöver vi oss tid till att verkligen höra hans ord om vi vill att våra själar ska få leva fullt ut. Om vi vill ha de liv som han har bestämt oss för, ja, men då måste vi börja lyssna på honom. Om vi är som måsarna som är tyngda av skräpmat, ja, men då blir vi ett lätt byte för rovdjur, ungefär som måsarna. Det är som, det bara går att plocka dem, va? Men vi blir byte för ondskans krafter. För att vi orkar inte stå emot. För att vi är så fulla och tyngda av det här skräpet som tynger ner oss. Så att vi orkar inte fly från ondskans tankar, eller de tankar som ondskan driver oss in i. Och lever vi nära anden däremot, ja, men då är vi beskyddade. Och vi kan bryta onda tankemönster och beteenden redan innan de hinner skada oss. För visst kan vi få dåliga tankar även om vi lever nära anden. Men anden säger ju till oss att det är inte av Gud. Det är inte av Gud. Så släpp den här tanken. Släpp den här tanken. För den skadar dig. Och vi befinner oss alla i olika faser av livet. Men en sak kan vi alltid vara säkra på. Han finns här hos oss. Han är alltid med oss. Alltid med oss. Och det finns alltid någonting som vi kan göra för hans rike här på jorden. Oavsett var vi befinner oss. Hög som låg, fattig som rik. Det finns alltid någonting vi kan göra för hans rike här på jorden. Jag pratade med en mycket god vän och broder här tidigare idag. Och han kände sig inte riktigt bekväm med tillvaron. Han kände sig gammal och oönskad. Han saknade ett sammanhang. Och ja, visst, det är mänskligt att känna så. Det är mänskligt att känna så. Men det är ändå bara tankar. Det är tankar som kommer från ondskans makter, helt enkelt. Och det är ju så att vi människor, vi är väldigt snara med att sätta etiketter på varandra. Det kan handla om precis vad som helst. Det kan handla om titlar, eller det kan handla om utbildning, eller det kan handla om antal prylar. Hur vi bor. Vilket kvarter vi bor, eller vilken stad vi bor i. Stadsdel. Vilken bil vi kör. Hur vi agerar. Ja, det vet man ju precis hur han gör. Han gör alltid på samma sätt. Det är ingen idé. Ja, men det vet vi alltid vad hon säger. Det är ju ingen idé att föra någonting till henne, för hon skvallrar ju hela tiden. Och så vidare. Vi sätter etiketter på varandra.
medvetet eller omedvetet, vi sätter etiketter på varandra. Och de här etiketterna, det är också sådana etiketter som vi sätter på oss själva. Vi måste ha en etikett för att känna att vi betyder någonting. Vi måste ha en etikett på oss att vi är någonting, eller hur? Men vad tror ni han sätter för etikett på oss? Vad tror ni han sätter för etikett på oss? Han sätter en etikett på oss. Detta är mitt älskade barn. Den etiketten har vi. Och vi är hans älskade barn. Och vi har alla någonting att bidra med, oavsett var vi befinner oss i livet. Oavsett vad andra sätter för etiketter på oss, så är vi alltid hans älskade barn. Och vi har alltid någonting att bidra med. Som vi läser i Jobb 12:12. Med hög ålder följer vishet. Långt liv skänker insikt. Och vi läser i Ordspråksboken 20:29. Styrkan är de ungas stolthet. Vitt hår de gamlas ära. Ja, och det är ju så. Vi förändras hela tiden. Vi förändras med tiden. Vi är inte de människor som vi var för 20 år sedan, 10 år sedan, 5 år sedan eller kanske till och med 5 dagar sedan. Vi förändras med tiden. Och vi fyller våra liv med erfarenheter. De gamla invanda, det gamla invanda, ja men det tillhör det förgångna. Det händer hela tiden nya saker som är det som är det gamla invanda. Vi stöter på svårigheter, vi stöter på prövningar. Det kanske inte just nu befinner oss precis där vi vill vara. Men glöm inte bort, du är hans älskade barn, oavsett var du befinner dig. Han vill vara nära dig. Han vill använda dig. Och han vill använda din vishet. Och den vishet som du får med de år som du lägger till ditt liv. Så du blir aldrig någonsin för gammal för att lära. Du blir aldrig för gammal för att aldrig göra en ny erfarenhet. Och dina erfarenheter, de kommer alltid, alltid att finnas där hos dig. Att plocka fram när en medmänniska hamnar i samma situation och behöver hjälp. Och det är ju det som är syftet med våra liv. Att vi med våra erfarenheter ska kunna hjälpa och trösta en medmänniska. Det är ju det som gör oss till människor. Det är det som gör oss till Guds barn. Och han vill att vi ska använda de här erfarenheterna. Och han vill att vi ska fortsätta vara nyfikna på att göra nya misstag och nya fel och nya saker genom hela livet. Vi ska lära oss. Men han vill också att anden ska vara med. Han vill att vi ska rådfråga anden. Ska jag göra detta? Är detta bra för mig? Han vill att vi ska använda anden till att utforska djupet av honom. Ja, men det är lätt. Det är lätt att känna sig missförstånd och bortglömd och till och med fördömd. Men som vi kan läsa i Romarbrevet 8:1. Så nu finns ingen fördömelse för dem som är i Kristus Jesus. Och det är där vi vill vara. Vi vill ha Kristi sinnelag. Vi vill ha Kristi sinnelag. För att där har vi frid, där har vi jämvikt, där har vi kärlek. Både till oss själva och till varandra. Och framförallt till honom.
För vem är det? Vem är det som är vägen, sanningen och livet? Vem är det som är vägen, sanningen och livet? Jesus. Jesus. Ja, det är, tack. Och det är precis det vi läser i Johannes 14:6. Jesus sa till honom: jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Och vi har ju fått den helige ande som leder oss till Fadern. Och vi har fått Jesus som vår modell för hur vi ska vara. Det är vår karta här i tillvaron. Det är ju han som vi ska eftersträva att bli lika. Eller hur? Mm. Men ja, det är lätt att ge upp. Det är lätt att säga att ja, men jag ska ändå snart dö, så det spelar väl ingen roll. Ja, men vänta lite här nu, för att vi har ända tills den dagen kommer. Ja, men då har vi dagar kvar att leva. Det spelar ingen roll om de är få eller om de är många, men vi har dagar kvar att leva. Ska vi inte då göra det bästa av de dagarna som vi har? Ska vi inte leva livet fullt ut? Han vill att vi ska leva livet fullt ut. Han vill att vi ska göra hans verk här på jorden. Och så länge vi lever så har vi möjlighet att göra det utifrån där vi är. Alla kan göra någonting. Alla kan göra någonting. Ja, vi är nog nyfikna på vad som kommer därefter, va? Livet efter detta liv. Och många känner ju oro inför det, men om vi läser i Filipperbrevet 3, verserna 20-21. Vårt hemland är i himlen. Och därifrån väntar vi också den som ska rädda oss, Herren Jesus Kristus. Han ska förvandla den kropp vi har i vår ringhet så att den blir lik den kropp han har i sin härlighet. Ty han har kraft att lägga allt under sig. Det tycker jag i alla fall jag känner som en stor trygghet. Och vi behöver inte vara rädda för den dagen när den väl kommer. För han har kraft att lägga allt under sig. Men innan det är dags för oss så ska vi vara tacksamma för varje ny dag som vi får. Och varje ny möjlighet som vi får att utforska djupet i honom. För varje möjlighet som vi får och utifrån våra erfarenheter, alla svårigheter vi har mött, allt som vi har stött på, alla våra erfarenheter, hjälpa våra medmänniskor. Och för varje möjlighet som vi får att sprida det goda budskapet. Slutordet idag, det får bli ur Matteus 22, verserna 37-39. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta och hela din själ och av hela ditt förstånd. Detta är det största och det första budet. Sedan kommer ett som liknar det. Du ska älska din nästa som dig själv. Älskade Fader, vi vill komma närmare dig och äta av andens frukter. Så Herre, vi ber dig väcka vår andliga hunger allt mer. Och att vi ska låta oss ledas av den helige ande in i Kristi sinnelag. Vi är tacksamma för de erfarenheter och prövningar som vi har
gått igenom. Och låt oss hjälpa våra medmänniskor under din vägledning. För vi är alla dina barn, Herre. Vi är alla dina barn, Herre. Och vi är till för varandra. Amen.